Vi har med oss även Karl är chefsekonom på Livsmedelsföretagen. Välkommen hit. –Tack. Vi hörde här effekten på eh, vattnet. Eh, ja. Hur ser du på effekten för svensk livsmedel nu när kriget är inne på sin tredje månad? Ja, alltså, eh, en majoritet av svenska livsmedelsproducenter har blivit påverkade av kriget i Ukraina. Det, pandemieffekterna har blivit påeldade av krigseffekterna, så att i runda slängar sju av tio Producenter av livsmedel i Sverige har direkt eller indirekt påverkats genom brister på, eh, på råvarumaterial eller förpackningsmaterial eller att kostnaderna har stuckit. Kraftigt. Sju av 10, det, det är mycket. Ja, det är väldigt mycket. Det är en väldigt stor del. Det är vad, det är några speciella livsmedel som, som är mer drabbade än andra? Nej, alltså, ja, det är det i och för sig. Eh, men utan att gå in på några speci specifika eh, råvaror så kan man säga att... Eh, det är just den här indirekta effekten som handlar om att kostnaderna för vete ökar kraftigt, att plastmaterial är en bristvara för närvarande och gör att, att emballage sticker iväg. Alltså, så att det blir liksom hela den här internationella väven av leveransförhållanden påverkas när så stora leverantörer eh, tar sig, går in i ett krig och inte är då deltar i den, den globala handeln längre. Men om man tittar på varor i hyllorna, som vi hörde om med att, med att badplatser, det finns en risk där att de drabbas. Om vi tittar på rent konkret varor i ja. hyllor, hur ser risken ut där? Att det, kommer finnas brist på... Nej, men det finns absolut en risk för att vi tillfälligt kom, inte kommer kunna välja våra favoritprodukter, att de tillfälligt utgår i sortimentet men att de ersätts av andra. Så det är inte så att vi kommer att behöva gå hungriga från en butik i Sverige. Det är ingen risk alls, i närtid åtminstone. Utan, utan det handlar mer om att vi inte kommer kunna göra alla de val vi är vana vid att göra, möjligtvis. Och du vill inte gå in på några specifika varor? som Det, i så fall handlar om. Ja, men alltså, det som mina medlemsföretag förmedlar till mig är att det finns vissa brister på, på köttrovara internationellt och att kostnaderna för köttrovara har stigit väldigt kraftigt. Oljor råder i brist på. Eh, solrosolja är ju ett sån, sånt exempel, där Ukraina då är en av världens största leverantörer. Så att, och Det finns många andra exempel också. Absolut. Hur hanterar ni det Ja, svenska livsmedelsproducenter slår knut på sig själva varje dag. skulle man säga. Vi har aldrig på en mans ålder varit med om en lika komplex situation som vi nu upplever. Och det är på alla fronter. Det är Kostnaderna stiger, det är bristtal, det är brustna leveranskedjor. Men ändå lyckas man leverera ökade volymer månad för månad. Så att Det handlar mer om att det gäller att vara snabbfotad och påhittig och uppfinningsrik. Och det, det har vi varit hittills. Du känner att ni kan hantera det? Ja, det gör vi. Absolut. Men konsumenterna måste vara beredda på att priserna går upp ännu mer än vad de har gjort hittills. För Det, blir, det är liksom, det, det vi får betala för de här bristtalen internationellt. Hur mycket? kan det, talar vi då när du säger? Om ja, eh, alltså, jag tror att när året är över, stökat 2022 så kommer priserna att öka med plus 7 åtminstone. Det, det, det tror jag är botten. Så att säga. Sen kan det bli mer, antagligen. Det sist, har några tips till, till konsumenter? Ja, nej men det, det, bruk, det är som Mina vanliga tips är ju att vara väldigt vaken konsument. Ät upp det ni bär med er hem, handla på kampanj, handla på säsong. Eh, och huvudtaget Var lite om er och kring er. Gör lite mer av jobbet själv hemma i köket så kan ni spara in pengar på det också. Stort tack, Karl Eckerdal, alltså chefsekonom på Livsmedelsföretagen.